Premiären avklarad, 4-3 i ryggen. Känns bra. Vad var skillnaden? Kvalitet är bättre än kvantitet. Så är det. Ja, så är det alltid. Din egen insats då? Kunde varit bättre, men det är så här, det var ett tag som man lider. Ja. Så man får vara nöjd med det. Ja, och hur gick det till? Det var så, jag hade PP, jag stod framför kassan. Det kom ett skott från min vän Martin, Fredrik här. Får den på mig, vänder upp, slår på den krysset. Så satt. En dag på jobbet? Ungefär. Bra.